Hej, välkomna till Andreas som musik. Mitt namn är Gustav Jonsvik. Gustav Saxvall heter jag. Lika som bär. Amen. Med oss idag har vi en Deluxe Reverb Tone Master. Det är en helt digital förstärkare. Den ser ut precis som en gammal Deluxe 65, men med mycket moderna features. Det första är att den väger väldigt mycket mindre. Jag tror det är mindre än hälften den väger. Ja, just. Den har linje ut och du kan ställa ner effekten på den. Du kan välja mellan två olika impulsresponser, en dynamisk SM57 liknande mikrofon och en bandmic, någon Royer. Du får lite olika karaktärer på de här impulsresponserna. Så vi ska testa lite grann hur det låter. Vi kommer testa genom vibratokanalen för att det är den som har reverbet och tremolot också. Jamen, det vanligaste att man använder. Är vi på full kraft bak? Vi är på full kraft nu. Ska vi ställa ner lite och se vad som händer? 5 watt. Ställa ner ännu mer så får vi låta hur det, eller höra hur det låter. När nu man... så vrider vi upp lite här. Ja. Nu är vi på 1 watt. Jag tror att alla vill ju höra hur det här låter egentligen. Vi tar, se vad som händer med 10:an nu. Det är ju riktigt kul. Vi tänkte i filmen visa hur det låter, dels med vi har mickat upp med en stormembransmikrofon i rummet, en rumsmick, och vi tänkte blanda det med linjesignalen ut. Och vi kommer märka upp på skärmen när det står vilken signal som är vilken, så ni får höra lite skillnad. Mm. Så vi går tillbaka till det rena ljudet med det fantastiska reverbet. Och det är ett helt digitalt reverb. Mm. Det låter väldigt organiskt så. Väldigt snyggt reverb. Det finns en fyrkärnig processor i den här. Där en processor bara används för själva förstärkarmodulationen. Två stycken används faktiskt till reverbet. Och en för impulsresponserna. Vad jag har hört så ska en av de här fyrdelade processorerna var dubbelt så snabb som Fenders tidigare flaggskepp, den här Fender GT Mustang 100. Så det är ganska mycket kraft i den här som bara går ut på att göra en förstärkarmodell låta så bra som möjligt. Ska du spela ut oss?